Andningsstyrd strålbehandling används för att minska stråldosen till hjärtat. Den här tekniken används när man strålbehandlar vänstersidig bröstcancer och i vissa fall högersidig bröstcancer. Här i Jönköping används den här tekniken för patienter upp till 80 år. Du tar ett djupt andetag och håller andan under korta intervaller när du får strålbehandlingen. Till din hjälp har du speciella glasögon. Genom dem kan du se nivån på din andning. Några dagar innan behandlingen kommer du till förberedande datortomografi. I samband med den undersökningen får du all information och den övning som du behöver för att få andningsstyrd strålbehandling. Hej, välkommen till strålbehandlingen. Tack så mycket. Jag tänkte berätta lite hur det går till och visa hur det ser ut inne i behandlingsrummet. Så härifrån kommer strålningen och här kommer du ligga på britsen då som du gjorde på CT när du var här sist. Mm, mm. Och sen har vi de här övervakningskamerorna då som övervakar dig här och ser och hjälper till när du ska göra den här andningen sen. Mm. Då så, nu har vi kommit till strålbehandlingen här. Och här bakom är det som vi sitter och ger behandlingen sen. Ja. Så här ser det ut inne på behandlingsrummet. Det är ganska stort rum här. Mm. Du får ta plats här, får gå på vilken sida som känns bäst för dig. För den här sidan. Ska jag bara stämma av med personnumret här. Bra. Hamnar jag rätt så? Ja, det blir bra. Det ser bra ut. Byter vi glasögon. Glasögonen du hade sist. Du får nästan sätta på dem själv här. Så, ser du den gröna linjen? Ja. Ja. Så lånar vi dina armar här. Då ska ju de ligga upp. Sjuksköterskan guidar dig genom att säga var så god vid inandning. Och tack vid utandning. Du får ta den tid på dig som du behöver. När det är dags för behandling upprepas proceduren med glasögon och andning. Sjuksköterskan säger var så god, du andas in och strålningen startas. Sjuksköterskan säger tack när strålningsintervallen är klar. Du får strålningen endast när andningen är i rätt läge. Ett dagligt strålningstillfälle bokas på 20 minuter, men den sammanlagda tiden för strålningen tar mellan 2 och 5 minuter uppdelat på kortare intervaller.